Hej och välkommen till byggarbetsplatsen för vårt projekt BRF Sjunga. Jag heter Sara och jag är projektchef. Hejsan, jag heter Tobias och är byggledare här på IKOP. Men varför kallar vi för BRF Sjunga här, Sara? Jo, det är nämligen så att vi namnger ju faktiskt alla våra projekt i verbform. Och så försöker vi ha någon slags anknytning till platsen. Och just BRF Sjunga ligger precis bredvid kulturskolan och kommunens kulturhus. Men vad är det som kommer hända här nu då? Vad är ungefärlig tidplan? Som det ser ut nu så börjar vi med att gräva ut för källaren. Men ni kommer se redan i slutet av året här hur huset kommer växa upp. Och när kommer kunderna få komma in i sina lägenheter första gången? Ja, men någon gång innan sommaren här, 2021, kommer vi nog kunna erbjuda en storvisning här på plats. Men redan till årsskiftet så kommer ni få göra era inredningsval i lägenheterna. Ja, vi får väl helt enkelt låta grävmaskinisten gräva vidare. Ni får hålla utkik i era brevlådor så kommer det komma en liten överraskning där. Och så säger vi hej då från BRF Sjungas arbetsplats.